heliga evangelium som är hämtat från Matteus evangeliets 18:e kapitel. Jesus sade: "Ve dig värld med dina förförelser. Förförelserna måste ju komma, men ve den människa genom vilken det kommer. Om din hand eller fot förleder dig, så hugg av den och kasta den ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet stympad eller ofärdig än att kastas i den eviga elden med händer och fötter i behåll. Om ditt öga förleder dig, så riv ut det och kasta det ifrån dig. Det är bättre för dig att gå in i livet enögd än att kastas i helvetets eld med båda ögonen i behåll. Se till att ni inte föraktar någon enda av dessa av mina små. Jag säger att deras änglar i himlen alltid ser min himmelske faders ansikte." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det finns tacksammare texter att predika över. Och det första man måste inse med evangelietexten är att den är tagen ur ett sammanhang. Den är inte fristående. Lärjungarna, de som vandrade med Jesus, frågade vem som skulle komma att vara störst i himmelriket. Och Jesus tar fram ett barn och ställer det framför sig. Och säger att det som gör sig själva små, som det här barnet, är störst i Guds rike. Och sen så fortsätter han och förklarar att den som förleder ett sådant barn, för honom hade varit bättre att sätta en kvarnsten runt halsen och kastas i havets djup. Jesus är tydlig med att det kommer förförelser. Människor kommer att göra fel, avsiktligt eller oavsiktligt, och leda oss på fel vägar i livet. Frågan är inte om det sker, utan hur vi hanterar det när det gör så. Sen talar Jesus om att hugga handen av sig och riva ut sitt öga. Jag är helt övertygad om att det inte är bokstavligt. Jesus pratar inte någon annanstans om självstympning. Det är en överdrift för att göra en poäng. Slutsatsen är att vi med alla medel ska motverka det som leder oss bort ifrån Gud. Om din hand eller fot förleder dig. Det viktiga ordet här är förleder. Om något i livet för dig på villovägen, för dig bort ifrån Gud, då är Jesus noga med att poängtera att det är enormt viktigt att vi avlägsnar det ifrån livet, eller att vi avlägsnar oss från den delen av livet. Vår samhörighet med Gud hänger på det. Och Jesus är tydlig med att det finns ett liv utanför samhörigheten med Gud. Det är för oss fullt möjligt att välja bort livet med Gud. Det är ingen som tvingar oss att höra ihop med Gud. Vi är inte på något sätt tvingade att göra det. Sen fortsätter texten efter det som idag är evangelietexten. Och Jesus berättar en historia om en herde som lämnar sin fårjord för att hitta det ensamma bortsprungna fåret. Och för Jesus är varje människa oändligt viktig. Varje människa som kommer till tro är en fantastisk skatt i Guds ögon. Utav liknelsen om det förlorade fåret och fårjorden som Jesus lämnar lär vi oss två saker. Dels att varje människa är viktig, men också att Jesus har förtroende för att kyrkan klarar att hålla kursen även om han är borta en liten stund. Han behöver inte alltid stå och övervaka oss.
Att vara en del av Kristi kropp för med sig tryggheten att vi skyddar och bär varandra. Och att vi tillsammans kämpar för att vandra i Guds väg. Man kan fråga sig om texten där Jesus pratar om att skära av sig handen och riva ur sig ögat är en bild för Kristi kropp. Kanske finns det krafter inom kyrkan som leder oss på villovägar. Och kanske är det så att vi då måste vara klarsynta och se att det här leder oss bort ifrån det som är kyrkans syfte. Att synda innebär att missa målet. Målet är att höra samman med Gud. Och för kyrkan kan det vara lätt att börja tappa fokus. Kaffet, människorna, gräsmattorna, samhällsdebatten är viktigare än att prata om evangeliet. Jag tror det är jätteviktigt att kyrkan aldrig låter sig förledas så att evangeliet blir något annat än det absolut centrala och det vi ständigt kommer tillbaka till. Oavsett om vi pratar om kyrkan eller oss som individer så tror jag att det som dagens evangelietext vill säga oss är att vi inte får tillåta något att skilja oss från Guds kärlek. Vi måste vara vaksamma på oss själva och fråga oss vad det är vi värderar högst i livet. Så att det inte hamnar mellan oss och Gud. Det här ordet förleder, det är intressant för problemet med att bli förledd är att man märker det oftast inte. Man skulle kunna göra det lite enkelt och likna det vid ett förhållande eller vid ett äktenskap. Man inleder en relation i början är allting sådär fluffigt, rosa och glittrigt. Och det är nästan lite för enkelt att älska varandra. Det är inte ens utmanande. Och efter ett tag blir man van och bekväm och man trivs ganska bra. Man älskar ju varandra så det är inga problem. Och i mitt fall så tillåter man sig att spendera lite mer tid i ett garage eller med sina kompisar, fotbollsträning eller vad det nu är. Man är någon annanstans. Och så gör båda två. Så kommer man hem och istället för att vara glad över att träffas så blir man lite sur över att det är stökigt hemma. Plötsligt är det där rosa skimret förbytt i en grå dimma. Och här någonstans tror jag att de flesta brukar inse att man är på väg att hamna på avvägar. Någonstans har det gått snett i relationen. Man har invaggat sig själv och varandra i en falsk trygghet. Man har kort sagt blivit förledd. Och då är frågan bara hur väljer man att gå vidare härifrån? Spenderar man i mitt fall mer tid i garaget? Eller väljer man att stanna hemma och försöka laga den trasiga relationen? Jag tror att det är på samma sätt med vår gudsrelation. Man behöver aktivt arbeta på den för att den ska fungera i längden. Och när vi upptäcker att det inte är lika bra som förut så får vi inte tillåta oss själva att vara passiva inför det. Det riktigt fina är att när vi inser och upptäcker att vi har gått lite snett, att vi har gått vilse i livet, får vi lov att vända oss om och vi kan vara absolut säkra på att Gud ser på oss med kärlek när han kommer gående mot oss. Det är ju trots allt en helig Mikaels dag, jag får säga någonting om änglarna ändå i farten. Anledningen till att den här texten finns med som evangelietext, där temat ändå är änglar, i den sista versen eller de sista raderna. Där Jesus uppmanar att inte förakta någon av dessa små.
för deras änglar står inför Gud i himmelriket. Det var en vanlig judisk uppfattning att varje person hade en skyddsängel. Det är ingenting som återkommer ofta i Bibeln, men judarna var ganska övertygade om att så var fallet. Och alla visste att änglarna stod inför Gud. Och inför de orden som Jesus säger om dessa små och deras änglar i himlen så kan vi dra 2 slutsatser. Det finns säkert fler att dra, men jag tänker dra de 2. För det första så hamrar Jesus återigen in varje individs unika värde inför Gud. Deras änglar står inför Gud Fadern på samma sätt som min, din eller kungens ängel för den delen. Och alla har inför Gud samma värde och är precis lika viktiga. Och sen är det här med barnet. Barnet var ett oväntat val i det judiska samhället. Och det visar på två saker i alla fall. Det visar att vi omöjligt kan veta vem som är Jesu lärjunge. Men vi kan veta att Gud önskar gemenskap med den individen. Och vi får inte bli ett hinder på vägen för att den människan ska hitta hem till Gud. Men vi får gärna vara som änglarna och peka på Kristus och evangeliet vi har fått genom honom. På så sätt får vi ta ett steg närmare vår Gud och Fader. Och i väntan på det, så för att hålla blicken klar, så får vi stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Within